Varför ska man meditera? Oavsett om du aldrig har mediterat tidigare, mediterar ibland, har mediterat några få gånger eller är en van mediterare, så kan man behöva möta den här frågan varför man ska meditera. Ibland verkar det nästan som ett projekt det här med meditation, när man hört talas om hur viktigt det är. Människor går på meditationskurser och det finns guidade meditationer lite överallt. Många får dåligt samvete för att de inte mediterar eftersom många andra tycks göra det. Och vi har en förmåga att vilja göra samma sak som alla andra. Men är meditation ytterligare en sak på vår to-do-lista för att vara duktiga? Eller är det faktiskt så att det finns ett högre syfte med meditation? När det gäller meditation så är det ofta också väldigt mystifierat som någonting som är lite svårt, att man ska sitta i en obekväm position, ha tillgång till mystiska mantran man ska mumla och att man måste sluta tänka. Inget kan vara mer felaktigt, för när det gäller meditation så finns det inga måsten. Har vi med oss ett måste-tänk så handlar detta om ett inlärt beteende. Och meditation handlar inte om att göra. Meditation handlar om att vara. Faktum är att som små barn så mediterar vi helt naturligt. När du ser ett nyfött barn som ännu inte har fått förmågan att fästa blicken på materiella saker eller människor, så är det så att detta barn fortfarande står i djup kontakt med sanningen om vem de är. Strax börjar vi vuxna och en välvilligt inställd omgivning försöka förmå det lilla nyfödda barnet att fokusera blicken på olika ting och drar därmed in barnet i den tredimensionella världen. Vi pekar på saker, namnger dem och får på så sätt det lilla barnet att lämna varande tillståndet och plötsligt börja fokusera på görandet. Eftersom föremålen är förknippade med något vi använder dem till eller gör något med. Är det också så att vi är uppvuxna i en familj där det är totalt främmande att tänka att det finns något annat än den fysiska värld vi ser? Ja, då kan det bli så att vi lägger på locket ytterligare och skruvar åt skruvarna ordentligt. Och förvandlar oss till människor som lever i ett görande istället för ett varande. Meditation handlar alltså om att återkoppla till sanningen om vem du är. Istället för att identifiera dig med vad du gör. Våra hjärnor är konstant igång och vi fokuserar på vad vi gör, vad andra människor gör, vad vi ska göra eller vad vi har gjort. Det kallas vårt mänskliga ego, det här inlärda beteendet att ständigt fokusera på något som ska göras eller har blivit gjort. Dömandet kommer också in här i bilden. Vi dömer saker såsom rätt eller fel, bra eller dåligt, ont eller gott. Egot handlar alltså om den inlärda identiteten, den mänskliga skepnad vi har blivit lärda att vi är. Till exempel, du är duktig, du är tyst, du är blyg, du är en människa som tar plats, du är bra på studier, du är bra på att snickra. Eller vad det än är. Och under vår uppväxt får vi uppmuntran eller ris för det vi gör.
och lär oss att anpassa oss och skapa på så sätt en falsk identitet. Dagens stress, som det pratas väldigt mycket om, handlar helt enkelt om att vi har lämnat sanningen om vilka vi är och istället identifierar oss fullt ut med vad vi gör. Vi identifierar oss med vårt arbete eller med hur vi beter oss i relation till andra. Detta är inte sanningen om vilka vi är. Meditation är ett fantastiskt verktyg till att återskapa kontakten med dem vi innerst inne är. Det handlar inte om att tvinga bort några tankar. Det handlar om att acceptera att vi har tankar och acceptera oss själva så som vi är och där vi är i livet, istället för att döma. Det kan kännas utmanande inledningsvis för en ovan mediterare att sitta stilla och bara vara. Men tänk på stunderna du kanske hade som barn, då du låg på gräset och tittade upp på molnen i himlen, eller fördjupade dig i betraktandet av en fjäril. Dessa stunder är också en form av meditation. Meditation handlar alltså inte om att göra, utan om att vara. När det gäller meditation finns det många olika sätt att meditera. Och det vi behöver göra är att finna det sätt som känns mest naturligt för var och en av oss. Inledningsvis kan det kännas tryggt och skönt att lyssna till guidade meditationer, alltså att lyssna till en röst som för oss bortom de vanliga tankar och den identitet vi befinner oss i. Så småningom kan vi övergå till att allt mer börja sitta i tystnad på egen hand, kanske genom att fokusera på andetaget, eller att bara känna hur det känns att vara i kroppen. Detta var lite information om vad meditation handlar om. Jag hoppas att du som lyssnar inser att vägen hem till dig själv går via inre reflektion och inte genom att jaga i det yttre. Guldet vid regnbågens slut finns inom dig. Tack för att du lyssnat.